välkommen till min YouTube-kanal! Jag berättar ju om min svensk klassiker. Och nu har vi kommit till den absolut sista delen. Alltså Vansbrosimningen. Och shit, det här var liksom... Då har jag gjort Lidingöloppet, sprungit. Jag har gjort Vasaloppet, aktivt skidor. Och så har jag då cyklat 300 km. Och medan cyklingen och simningen är det ungefär, var det ungefär en månad emellan. Så en månad på mig så hade jag liksom att börja liksom bli varm i min våtdräkt, vänja mig vid öppet hav, eller öppet liksom så här varmvatten, kall, eller liksom äckliga kalla vattnet som finns i Sverige. Och... det gjorde jag. Jag flyttade in i samma veva. Jag bor i Västerhamnen i Malmö och har jättenära till havet. Så att under den här månaden så brukade jag gå och simma i havet ungefär 1-2 kilometer. För att just bara vänja mig vid det här med att simma i de här haven. Eller i det här liksom svart vatten, kallt och så. Och att även vänja mig vid min våtdräkt. Jag hade inte så mycket som jag tränade från andra loppen hade jag inte tränat från den här. Så jag tänkte att, ja, och det var lite för att den kändes inte så långt och det kunde gå snabbt och lite så här. Och det jag gjorde är ju att jag valde att det fanns sådana här erbjudande genom Vansbrosimningen att man kunde bo i Ludvika på ett hotell där och sen så fixade de med transporten dit och de fixade med biljetterna och liksom att de hämtade ut alla nummerlappar och allt sånt. Så jag gjorde faktiskt det att jag beställde den paketpriset de hade och så gick jag till åkte jag till Ludvika och bodde där och då åkte jag på fredagen, så jag checkade in på fredagen och hängde vid Ludvika och det var jättetrevligt och mysigt där. Och sen så på lördagen då så åkte vi runt 8:30 en buss tillsammans och alla som hade anmält sig åkte ju samma och hade samma startlopp också. Och bussen väntade ju på oss allihopa tills man kom fram. Och så runt 12:30 då var min startgrupp. Och i början, det var väldigt varmt ute, det var typ 20, 22, 23 grader varmt. Så det var ganska varmt. Och jag tog inte på mig våtdräkten direkt. Utan jag väntade för det blev sjukt varmt. Sjukt svettigt. Men efter ett tag när det började närma sig. Så vi hade ungefär. Från när bussen körde till. När vi kom fram till loppet. Så hade vi ungefär 2 timmar ungefär tror jag det var. Och då satt man bara och väntade på gräset. Så då satt man där. Jag lärde känna vissa folk och snackade om allting och taggade och så här. Och sen efter ett tag, då var det startloppet. Och det var, alltså av alla loppen som jag har kört, så var det här som jag faktiskt tyckte var en av de... alltså, det var inte lika organiserat och allting var inte lika logiskt, tyckte jag. Som det har varit på de andra loppen. Alltså de andra loppen... Så har du, jag ska bara säga med fokus. Ja, det är fokus. I de andra loppen så har jag tyckt att alltså det har varit liksom tydligt. Här börjar du och de här vägarna ska du gå och du liksom, kan inte liksom ta det runt. Och här tyckte jag att det var lite så här, alltså det var liksom ingen struktur. Men det funkar ju bra ändå och jag förstår att det kanske inte alltid är så enkelt. Men det gick. Och när det då var min starttid och man fick åka in så... var det svinkigt. Alltså det var så himla kallt. Det var typ 15 grader. 15,2. Och jag tänkte. Alltså jag hade ju våtdräkt som var kort. Med korta ben och korta armar. För att jag, eftersom jag bara skulle simma bröstsim. För jag kunde inte kråla. Och jag hade ingen ork att försöka lära mig att kråla. Så bestämde jag mig att jag kör bröstsim. Och så blev jag duktig på det. Och då fick jag tipset om att köra en halv eller våtdräkt som är halv istället. Och det gjorde jag. Ja, det var svinkallt. Men det var bara till att köra på. Det var ganska jobbigt och mycket folk. Och massor med folk som, alltså de hade inget hyfs. Väldigt många har inget hyfs. Och jag tyckte,
Jag ska tycka, det ser man överallt i de olika loppen. Men i det här så var det, tyckte jag, det var mycket, mycket mer. Att det var liksom, alltså någon bara simmar rakt över och de brydde sig inte. Så jag var lite så här, jag blev lite störd av det. Men, och så simmade jag och försökte liksom inte tänka på kyla, för jag vet att det kan påverka ganska mycket. Och sen så efter ett tag så ser jag en sån här gul boom. Eller sån här gulja boom kanske man kallar det. Jag vet inte vad det kallas. Det kallas någonting. Och så tänkte jag, åh, 100 meter, för fan, fan vad gött, trodde jag. Och när jag ser den så står det 500 meter. Alltså, var 500 meter så fanns den här gul. Och jag bara, oj jäklar, det här gick ju bra. Och det gjorde det. Och jag var inne efter 1 timme och 40 minuter. Och när det var, alltså jag kan säga, jag var helt, efter ett tag så började jag säga att jag var blå om fingrarna. Och blå om fötterna, jag kände det. Så jag försökte liksom så här röra mig med fingrarna och simma så här. Bara för att få liksom igång cirkulationen. Och för att jag inte liksom skulle tappa av någonting. Men det som var ju då att när det var ungefär 100 meter, kanske 200 meter, då började man se målet. Eller man såg målet första kilometern, men man, alltså man kunde se det, men man hörde inte så mycket. Men ungefär första 100 eller 200, sista 100-200 meterna, då var det riktigt nära. Och då var det liksom en, någon av liksom volontärerna som sa, åh, det är riktigt nära nu, hej, jag kom igen. Och då började jag störtböla. För att då visste jag att om 100 med 100 eller 200 meter, jag kommer inte ihåg vad det var, då har jag gjort en svensk klassiker. Då är jag klar. Alltså den känslan, alltså det var helt amazing. Det var, alltså det var så mäktigt. Det var liksom så här konstigt och häftigt och coolt och alltså alla sån här ord som man kan säga, jag vet inte vad det heter. Det var det liksom. Och jag var lite så här, alltså, och då började jag stöttgråta och sen så frågade de, är det okej? För de trodde att det hade hänt. Jag, åh, snart gör jag med svensk klassiker nu, det är sista momentet. Och då blir folk glada och bara, hej, hej, kom igen, kom igen. Och jag började gråta ännu mer och liksom, när jag kom in i mål. Och jag hade sett ganska många videor när de liksom, på Vansbro, när de liksom så här, när man kommer i mål så ska du kläppa på den, de har någon träbit ovanför. Och jag hade, på alltså jag hade sett fram emot det och tyckte det var lite häftigt. Så det gjorde jag och bara typ att vi fick göra det. Oh my god, det var helt amazing. Och ja, det var hela, det var inte så mycket mer än det. Så här att jag har lite några få videoklipp. Så att jag tänker att jag visar dem och så får det bli min avslut från svensk klassiker. Och en sak bara innan jag gör in. Alltså, jag rekommenderar starkt att göra en svensk klassiker. Shit vad jag älskar träningen. Shit vad det har förändrat min liv. Shit vad den har gett mig så otroligt mycket respekt och kärlek till mig själv. Och inblick och liksom så här. Alltså, jag verkligen känner att men jag kan, jag vet, jag vill. Och jag kommer nog aldrig göra det igen. Nästa steg är faktiskt Ironman. Eller två maraton har jag klarat och sen är det nästa år Ironman. Men det var lätt värt all energi, all slit, all träning, allt var verkligen värt det. Så här kommer lite småklipp och tack så mycket för att ni följt mig och kraxa. Och nu ska ni snart få följa in för min nästa utmaning. Puss och kram! Muss! Okej, touchdown Ludvika. Lite en bit från Vansbro, men... Folk har buss. Det är så nice. Jävligt fint hotell. Jag älskar när det är fräscht. Det var så svårt för gamla rum. Men den här var... Det var bra. Det är helt klart OK-betyg. Hej. Jag sitter här och läser lite inför loppet imorgon. Och blir helt torrögd. Imorgon när jag kommer imorgon. Så har jag klart min svensk latskott. Det är helt sjukt. Jag har nu lite svårt att ta in det. Som det ser ut nu så är det typ så här 16 grader varmt i vattnet. Andas. Ta det lugnt.
Shit. Jag kan inte fatta att det är snart klart. Det är snart över. Sen har ju konstruktionen växt allt eftersom. Jag är nervös. Även om du har lite, lite färre långa banan för en tillkommande simmare på en... Lagare! Och precis en svensk klassiker.